Författaren Claes Östergren fick ett monumentalt genombrott med Gentleman som senare filmatiserades. Gentleman fick sen en uppföljare i Gangsters. och Nu kommer den tredje delen, Renegaterna. Och en av de viktigaste figurerna i de tidiga böckerna är ju Henry Morgan. och Han dyker upp även här. Välkommen hit. Tack. En, den tjockaste boken, är det ja. den sista om Henry? Det verkar så. Ja. Det verkar så. Man vet <laughs> aldrig om han dyker upp. Jag tror inte det. För det För är ju så att Han dyker ju upp, fast du inte ja. riktigt hade tänkt dig det. Nej, det hade jag inte gjort och jag hade inte tänkt skriva om honom i bok två heller. Men så blev det, och lika oväntat dyker han upp den här dagen för två. Två år sedan. Mm. För då är det ju så att Romanen börjar i det här mm. fantastiska landskapet mm. där du också bor, på Österlen, mm. och där du har mycket utsikt. Och mm. Du sitter där och med en fika och så ser du en man komma gående. Ja. Ja. Och ju närmare han kommer, desto mer tydligt blir det att det är en åldrad och rätt sliten Henry ja, Han är ju faktiskt över 70 i det här mm. laget och har inte sparat på sig. Han levt ett hårt liv. Han har ett väldigt märkligt uppdrag nämligen på en pilgrimsvandring. Ja, han har ju faktiskt varit lokaliserad i, i ner på kontinenten i Tyskland, Österrike i en väldig massa år och varit förhindrad att komma hem till Sverige och han kanske inte har längtat hem heller. Men han har ju en son som mm. nu blivit vuxen och, och i sin tur fått barn som han aldrig har träffat sonen. som han aldrig har sett. Och nu känner han av olika har olika anledningar att, att, att uppsöka denna son. Mm. Men då tänker han så att om han ska ge sig till känna efter, efter 40 år så räcker det inte med att man slår en signal och säger hej, hej det är din pappa. hur står det till? Utan Sonen kan förvänta sig att det ska ske med någon prestation också. att, att det är verkligen ett offer. Så det då tycker han att om jag går upp från, från, från Österrike upp till södra Lappland, där den här sonen bor. Då kanske han kommer respektera min prestation för att så innerligt gärna vill jag träffa honom. innan mm. det är för sent. Försoning, helt en försoningsgest. Mm. Precis. Men, men du, det är ju så att ju han har ingen bråska. Han har ingen broska. Han slår sig ner <laughs> där och dig, och du är väldigt ja. motvilligt tar ja. in honom. Däremot, ja. Hustrun i familjen tycker det är ganska kul att få lite sällskap där på gården. –Ja, Hon är alldeles otippat förtjust i det hela. Mm. Och, och, i honom. och i honom. Han är ju en charmant person. och mm. rolig och hjälper henne med pianospel och blir så småningom oerhört engagerad i trädgårdsarbetet mm. på gården. –Och det gör du med? Mm. Så ja, det är ju väldigt mycket kring dit. Jag har ju varit mm. där och sett hur du bor. Och mm. Varenda sten i muren, varenda mm. sak som är byggd där har du gjort parallellt med skrivandet. Ja. Ja. Vad är det som gör att det här är en så viktig del? För Det handlar i boken också om ju är både det som man gör fysiskt med händerna mm. och det mm. som finns i huvudet. Ja. Alltså, människor är olika, och författare är också människor. Och det finns de som bara läser och skriver och tycker det räcker i livet. och för mig... Blir det lite ena handa i längden? Jag har ett klara behov av, av, av fysisk verksamhet också. Eh, dagligdags. Men framförallt sommar, halvåret, så Händer så... det nåt i huvudet då med läsning? Nej, det är väl att det inte händer någonting. Och det är väl det som är så skönt. Att, att jag ligger på knä och rensa en, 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 en um, odlad mark så här. Jag tänker inte på så mycket. Mm. Utan det är mest man är sysselsatt med det praktiska man ska göra och sen när det är klart så finns det något annat att ta vid. Och man behöver reflektera så hemskt mycket och ifrågasätta. Plus, det finns oftast något odiskutabelt nyttigt och gott i det man gör. Och så är det sannoliken inte vid ett skrivbord. Där, där kan man ifrågasätta det man gör från morgon till kväll och, och inte riktigt få ett övertygande svar att det är meningsfullt. Du, det är också så att du lämnar akademin i april. Det finns en bild som är väldigt symbolisk som mm. finns också beskriven här. För på något sätt så får du till slut för dig att det här ska du skriva ihop med. Du flätar in den här historien i din bok om Henry Morgan också. Ja, jag hade ju inga som helst avsikt att utdra mig om det som hade skett i akademin. Jag gjorde inte det heller Nej. offentligt på flera år. Men sen så eh, i den här fiktionens ram så ställs det ett krav på att det här ska nu skildras i en rapport, mm. så sannfärdig och korrekt som möjligt. Inte någon diktad rapport, utan en kon konkret rapport om vad, vad var det som hände. hur såg motsättningarna ut. Eh, och det, Den läxan är jag tvungen att göra. Eh, och Det var en fiktiv... Så att säga. Men det verkligt positiva var väl att jag en gång för alla fick redogöra för mig själv vad var det som egentligen hände. Mm. Mitt in i det hela så har man några få principer att hålla sig till i bästa fall. Men det kan vara ett stort töcken också och man agerar intuitivt efter mm. vad man tycker är rätt. För det här är ju fiktion och verklighet som går ihop. Men ja. väldigt mycket mm. är ju som det var mm. i den delen som ja. handlar om akademin, eller ja. hur? Ja. Ja. Och då gör du det så förnöjligt så att du döper alla akademiledamöter mm. till olika grässorter. Ja. Varför gör du det? Dels för att det var roligt och dels för att det spelar ingen roll vad man kallar var och en. För att det är hur enkelt som helst att dechiffrera. De kunde, vi kunde ha hetat snövit och de sjutton dvärgarna och haft toker och kloker och butter och alla möjliga konstiga namn. Men, men nu blev det grässorter för att ja, det finns något vackert. Och gräs har en viss roll i hela den här trilogin. Det Nat återkommer i olika former. Ja, ja. Men, men det man får följa med dig i, som har med verkligheten att göra det är ett tal du håller. Mm. inför alla ledamöter. det finns. Nej, inte alla, alla var inte närvarande då. De Men... som var närvarande. De som var närvarande ja. och, eh, det är ett väldigt starkt tal mm. som du redogör för. Mm. som är väldigt personligt och Du ja. beskriver hur du har känt. Ja. Och du kallar också eh, Arno för klubbvärlden. Mm. och Du berättar också att han till och med har tafsat på din egen hustru. Mm. Och det är då, eh, ett tal som är långt. och så tänker man mm. Vad händer nu? Och Det blir inte särskilt många reaktioner. Nej, det blir det. Blev ju inte det det, blev blev ju inte inte utan Jag, jag var råd av en, en figur som skildras i boken att framföra det som ett erbjudande. Var så god, reagera! Säg nåt! Eh, tyck något. Eh, så får vi se vad som sker då. Så får, ta, så får vi ta det från det. från Men nu hände absolut ingenting. Och Det uppfattade jag som... Eh, jaha då spelar det väl kanske ingen roll vad jag sitter här och säger. Överhuvudtaget. Och överhuvudtaget. Ett sånt sammanhang kan inte jag medverka i. Det är ju förnedrande. När du har sorterat det här, långt efteråt, vad tänker du? Vad berodde det på att ingen sa något? Det här är ingenting jag går funderar på dagligdags. Det ska men, men jag du har ju verkligen... haft tid att bearbeta det. här. Absolut, jobbat. och framförallt göra mig av med det. så Att säga. Mm. Att skriva en sån här diger rapport gör ju att man avhänder sig det hela. Men, men jag tycker det var en rimlig reaktion från min sida. Men Får inte, inte från deras? för Den var ju väldigt ja, den var orimlig. Mm. Du vandrar därifrån till den lägenheten i Gamla stan som ägs av Svenska Akademin. Och Du mm. sitter där med ett glas med konjak, eller vad var det? Du ja, häller upp något glas ja, något och tittar glas ut i natten och sitter, där och sitter där tills du bestämmer dig för att skriva. Ja, det var en läge att gå och lägga sig och sova Nej. gott. Det var en ganska upprört sinnesstäm upprörd sinnesstämning som gällde. Absolut. Och då fattar du beslutet? Ja, att, att åtminstone, åt, åtminstone temporärt gå hem. Mm. Och Sen får vi se vad som sker. Men sen skedde det klapp, klapp, klapp. Och så var det. För Du skriver några korta rader till ja, Svenska Dagbladet. Precis. Ja. Ja. De tror inte det är sant när de får det. där. Men... Nej, det såg kanske lite. Det var rätt tidigt på morgonen också. Mm. och Då är man en seriös redaktör, så vill man nog kolla om det här stämmer. Mm. Så att jag blev uppringd och mm. kunde bekräfta att jo, så här är det. Mm. Och då kommer den här bilden som har blivit så berömd när du vandrar, den publiceras. Du vandrar hem där. I natten ja, i en, en gränd i Gamla stan. Vi har den faktiskt här. Ja, Och vi också ja. Ja. Jag var att vi... faktiskt inte medveten om att den togs. Nej. Och så la vi la på det där citatet här, mm. som ju bland annat fanns med i det du skickade. Just det. Och ja. det där är Leonard Cohen. Ja. I'm leaving the table, I'm out of the game. Ja. Hur kändes det då på tåget hem till Österlen? när du satt där? Den där tågresan var jag rätt less på i, i sig, men just den här morgonen var jag rätt trött, jag hade inte sovit. Eh, och sen började telefonen spöka när, efter ett par timmar när det här hade tillkännagivits. Eh, och då ringdes den, ringde den så att den nästan kokade ihop. Liksom. Så att jag fick telefonsamtal från döda vänner för att det var så, så mycket, många ingående som de över på andra konton så att säga i min ganska primitiva telefon. Så det var lite speciellt att bli uppringd av, av en, en, en nära vän som varit död i två år. <laughs> Ett Men tekniskt du, fenomen helt enkelt. Och sen så blev det ju som det blev. Vi har ju hört hela den här historien om akademin, inte bara från dig utan från andra. Nu har mm. du fått reaktioner från de som sitter eller har suttit i akademin efter det du har skrivit. Har det varit lika tyst? Nej, jag har inte fått några reaktioner. Vi har ingen kontakt formellt och inte informellt heller. Peter Englund är ju min nästa gäst men ja. ni, men ni träffas ju inte. Nej, vi har inte oh, jag vet inte vad det beror på men jag har ju inte och sen har det här pandemin brutit ut nu sista halvåret här så att jag har ju knappt varit hemifrån heller. Så att jag har inte umgås inte med så många andra människor överhuvudtaget kan jag säga det. <laughs> Men du, om man, går, om man vandrar tillbaka... för Det här är en del som du har lagt in i en väldigt stor berättelse om ja. Henry Morgan. Och ja. jag skulle Morgan. Om man tittar tillbaka... de tre... De andra två delarna ligger här, gangsters mm. och renegater. Man får, så tänker jag så här att det, Du är egentligen en politisk författare. Ja, jag följde ditt samtal med John och eh, eh, tycker att Han uttrycker det väldigt väl vad som hänt i, i det här landet. Han har ju skrivit en svit om ett helt 1900-tal. Mm. De här tre böckerna rör sig kring efterkrigstiden. kan man säga. Mm. Men det är ju samma land och samma fenomen de skildrar på väldigt olika sätt. Hans är nog mer enhetlig. Skulle jag säga. Den här är ju skriven under 40 års tid. och själva Berättaren förändras ju mm. ganska mycket under de här 40 åren. Och Det finns ju en stark metafor. Eh, konstverk som skildras här... Eh, mm. Det är så mm. många trådar kan det inte... här. Det är snö. Jag lite grann får jag den här metaforen. Sverige, oskuldsfullt land, som har ett sånt gott rykte i världen. Men under Det så är det det inte riktigt så. Nej, och det är ju ett ledmotiv i de här tre böckerna. Eh, och, och, och Avsikten från början jag skrev egentligen, man var ju... Ett, detta var ju 70 sent 70-tal, när jag påbörjade den. Och eh, Sverige var fortfarande ganska äppelkindat och präktigt och eh, gjorde sig brett som fredsälskande och mäklande land. Eh, och, och, och det var väldigt vackert. och, och, och själv, självbild som var väldigt... Eh, vad ska man säga? Lite äppelkindat eh, lurig. Därför att samtidigt så bedrev Sverige affärer, som, inte minst vapenaffärer. Som vi har gjort och vi gör fortfarande. och är en per capita, en av världens största vapenexportörer. Det tycker jag rimmar väldigt illa. Jag, har inget, jag är inte politiker och jag är inte försvarsminister heller så att hur vi skulle göra utan denna vapenindustri, det vet jag inte. Så det är inte det som är minar. Men, Men jag tycker det, att det är teori, tycker du? Ja, alltså i synnerhet när du håller på med sådana affärer så hamnar du i dåligt sällskap. Riktigt dåligt sällskap, och du är tydligen tvungen att muta dig fram. i regimer. Och Det vill säga det är business som föder och göder korruption, och det är inte vackert. Det är väldigt mm. fult. Mm. Och det är ett motiv i de här böckerna. Sen är jag försöka, jag försöker jag skildra, precis som Gio gör i sin serie vad är det som har förändrats och lite grann varför. Det, har förändrats. För det finns ett vemod i den här... Romanen. Ja, han var ju sorgsen han också i din intervju. Det slutar ju med något mm. sorgligt mm. konstaterande. Mm. Att så här ser det ut idag och, och, och ja, vad vi ska göra åt det vet jag inte riktigt. Men renegater i synnerhet är ju en väldigt vemodig sorgsenhistoria. Mm. Okay. Inte bara att folk dör i den, men, men också att, att saknas tillstånd. Det är svårt att vara jätteoptimistisk i det. det med din egen ålder att göra? Ja, det kan man naturligtvis fråga sig, men... Jag har ju till och med barnbarn idag och, och är det så att man har barn och barnbarn då är det väldigt svårt att vara uppriktigt pessimistisk. Man måste ju på något vis ju något försöka se till vilka möjligheter vi har att lösa problem. Mm. Men vi har ju ställt till det för oss lite i onödan. Och för dem? Ja. Mm. Absolut. Men du, sen måste man ju fråga, du älskar ju ord och mm. renegater. Det är många som har slagit upp. nu. Är du en <laughs> renegat? själv? Det är väldigt dubbeltydigt. I den där. I vissa ögon kanske den som lämnar ett sällskap och på grund av någon helig princip är kanske en renegat en svikare skulle man kunna säga att det är enkelt. en svikare. Men de, den som inte gör det kanske sviker något ideal eller någon helig paragraf, den också. Så att det, det är vilket man vill. Vem som är den värsta renegaten. Kan man men... säga det är en jäkla renegat. Jag använder inte det särskilt ofta i mitt dagliga tal. ska jag erkänna. Varför valde du titeln? Ja, men det, för det första måste boken heta någonting, och Den kan ju inte heta någonting på G. Nej. Det hade ju blivit gaggiga gamla gubbar, typ och det går ju inte. Så att, det här titeln sitter rätt bra när man begrundar vad den står för. Mm. så är den ganska väl betecknande. Tror du att mötena som sitter kvar upplever det som en renegat? Ärligt talat så tror jag ingenting om den saken. Jag skulle gärna höra en kommentar, men, men, men nej, jag tror ingenting. Mm. De, det är ganska många och det är ganska olika personer. Mm. Och De smyger i, i studior, har jag sett. också. Nu är det en som har kommit in här i studion, <här> <här> Peter Englund. <här> ja, eh. Renegater, ett praktverk får man säga, och väldigt mycket din, din värld och Henry Morgans värld. Ja, ja. Tack, Claes, för Tusen att du tack. kom.